En roddbåt som lagts på mage under vintern förvandlas till en flodhäst som bryter igenom isen med sitt stubbiga gap vidöppet i ett stumt skri mot den mörka himlen. Björkarnas vindpinade stammar blir till långa böjda giraffhalsar som försöker dricka vatten från istapparna. Och runt omkring mig snurrar hundratals självlysande bollar och lyser upp landskapet som om det vore fullt dagsljus.